Hallå. Ja, du. Nu är vi rent ut sagt förbannade. Och det här är inget och skämt då. Här? Ja. Ska vi gå i bro, har de sagt. Och det ska jag tala om för er. Att här lägger man ingen bro så länge jag bor här. Är det klart för er? Och det ska jag säga. Att det går inte att lägga en bro här. För här är det sankt. Sanktmark. Sanktmark, ja. Och det går inte att bygga i sanktmarken. För då sjunker bro. Titta här. Oj. För det sjunker. Rune Olssons pojk. 1937. Försökte han bygga i bro här. Och han drunknade. Och den han var broingenjör. Och det gick inte. Nej. Och det var fint folk på den tiden. Ja. Och det ska jag säga. Och så ska de dra bron över Kungsholmen. Och vad fan säger jag då? Vad är det för mening med att dra ut bron rakt över muckeln? Där. 25 mil upp till huvudstaden, över Kungsholmen och tillbaks. Ja, det låter fan inte klokt. Det ska jag säga. Så ska de bygga en bro här, ja. Då är det bättre att de bygger på där det finns möjligheter. Här, ja. Borte. Och här. Här. Här är det ju redan i utbyggnad. Här. Då har du ju börjat redan. Här. Här har du ju förutsättningar. Här kan du ju bygga på. Ja. Här har du ju cementklot. Ja. Här. Kan inte vi? Ja. Och då kan den kapa kusten där också. Och här har vi ju bildäck då. Ja. Ja. Nej, någon bro. Det är våran lösning på problemet. Ja. Och det säger jag. Inte fan blir det någon bro. Här inte. Nej, det går inte det. Nej. Det vet vi. Jag har bott här nu i 32 år. Här bygger man ingen bro. Nej. Nej, så är det. Ja. Jävlar. Ser du? Ja, den där, ja. Hade inte du tappat den? Jo, den där, ser du den? Får du rätt på den? 1936 tappade jag den. Ta rätt på den, ja, då. Den här är bra, tror du. Det är värde på den där. Ja, det är gamla kardanskruven i din här. Det här, tror ni. Det här är japansk skruv. Det är från Japan. Det var bättre på skruvar i. Tyskarna var ingen bra på skruv. Ja. Ska vi ta rätt? Nej! Bra! Jävlar. Nu rätter vi upp det här. Ja. Då har du lagt. Ja. Ta nu. Nu tar du. Ja. Och nu hade vi tänkt att vi skulle börja till rätten här. Den här ser ju, den är ju sned. Det här är kanadensisk vildskog. Jon, du var med och planterade den här. Ja. Ja. Bredden här. Så där. Tjockleken och kvistra. Stämmer det väl? Ja, det är här, ja. Så att det ska vara tiondel ungefär. Och det är så. Ja. Att om barken växer neråt. Och träet är på ljus sida. Då blir det skottår nästa år. Så där hade den aldrig växt. Nej. Nej, det var riktigt. För då hade den. Men nu är det så. Nu har den här. Nu har den växt nätt här. Och den ska vi ta och böja upp. För så där kan inte växa. Nej. Ja. Tänk om det kommer ungar och springer här. Ja. Visst nu hur det kan gå när ungarna springer in här. Det var en engelbrekt pojk. Han drittade ju den utav bara fan. Och det var så. Han kom runt här. Kom han. Och skulle se och springa upp här. Och springer in. Och drar. Och ramlar så. Så. Och slår i huvudet här. Så. På det här sättet. Och det kan ju vara en sån här skänk ut att det kommer ju att hända igen om vi inte rätter upp den här på en gång. Ja. Så vi tar och börjar. Ja, det gör vi då. Ja. Så vi går till verk.
Ja, ja, vi har hoppat och jävligt rullt om affär. Jajamän. Och det är jag. Och så tar vi. Vänta. Jag tar dig med båda händerna. Gör det. Och så drar vi. Då ställer jag mig här. Ja. Skit på backen är det. Ja, men du. Du. Det här, det går ju inte. Det går inte. Nej, det här går ju inte. Du stå. Nej, det kan inte. Då är du sönder. Hej, vi är ju. Allt uppen! Nej! Nej, du. Han sitter, hon sitter där, då sitter du. Det är tomt. Ja, hon sitter där, då sitter. Ja, nu står vi här. Hon ska göra ett jävla skitjobb, blir inte strax. Jon-Erik, skitstopp. Inne på dass. Och det tog hus i helvete. Och det blir det översvämning. Och du får inte ha här och köta. Ja jävlar vad det stinker. Dra åt jävlen. Jävel. Du är. Nu leder vi. Hä? Skiten. Därifrån. Bakt över här. Och ner här. Ja. Så att om vi börjar skyffla häråt nu. Så. Där är nu. Våning. Så det här. Den är tjej. Det är gamla rör. Varför skulle jag få den här lilla skyffeln för? Här vill vi. Ja, det är. Det är gamla rör. Jag ser dig sen. Ja, det var det. Ja, det är politiker här. De sitter på sina feta arslen och får inget uträttat. Och nu står vi här. Om vi hade lagt lite mer möda på och lägga i fina rör. Fina rör, ja. Och det hade inte behövt bli på det här sättet. Om vi hade druckit ut av Stinas kaffe den där då. Ja, vad dåligt kaffe. Ja, jag ser det. Dålig buken. Ja, fy helvete. Helvete. Ja, jag ska hugga i här. Ja, ja. Om du skifflar över här. Ja, det är mig. Så. Kom igen! Skjut på båda! Och så ryger jag! Och det där just nu! Och det är jag! Och det är jag! Ja! Och så det är jag! Ja! Och så det är jag! Och så det är jag! Ja! Och så det är jag! Arvet! Helvete! Vad gör du? Är du inte klok? Vad är det för datum? Ja, det är 24 idag. 24? Ja. Ja, då har jag varit ute i vecka här nu. Ja, i vecka. Jag tyckte att jag skulle köra 5 kilometer spåret. Jaha. Men nu är det ju vår. Ja, det har blivit vår. Och spöre. Det smälter bort. Nej, dra. Ja, det smälter. Så jag har ju inte hittat tillbaks. Och nu? Det blir i helvete. Men nu ska det bli jobb med kaffe. Ja. Ja. Vart? Stång i det här. Ja.